Nu, så mina damer och herrar, kommer vi ge oss in i en punkt som åtminstone inte jag har varit med om tidigare. Och innan det så skulle jag vilja höra ifall Jonte finns med oss. Där är du, hej Jonte. Hallå, då hoppas jag att jag hörs. Nordiska Akvarellmuseet, hej. Hej, hej. Hur är läget? Det är fint, vi har precis öppnat för dagen. Så att det har passerat två besökare hittills. Nu kommer nog en tredje, tror jag. Jag står inne i utställningsrummet här. Härligt. Och sen så skulle jag vilja åka tillbaka till Uddevalla och höra ifall Kristina finns med oss. Finns du med oss, Kristina? Ja, jag kommer in här. Jag kommer vara på två ställen jag. Samtidigt. Så att, hej, här är jag. Hej, hej. Toppen. Och sen så skulle jag vilja höra ifall Gabriella finns med oss igen. Jag är här. Toppen. Jag är här. Det är nämligen som så att Gabriella, Jonte och Kristina kommer att vara pedagoger och de kommer att styra en robot alldeles strax som Fredrik ska få alldeles strax också berätta något mer om, såklart. Men jag skulle vilja höra, om jag ser att du är med oss Fredrik, om även Gunnar finns med oss ifrån RISE. Jag är här, hej på er. Hej Gunnar. Och om Nils finns med oss också ifrån RISE. Jajamän, hallå hallå. Hej hej. Vi kommer att få se ett experiment nu som sagt, där tre stycken robotar kommer att från oss alla styras. Och innan dess så kommer vi få lyssna på en presentation om detta samarbete och dessa erfarenheter och vad det egentligen handlar om. Och precis som i tidigare punkter, ställ gärna frågor i chatten. Varsågod Fredrik, inte minst. Och en fråga i pollen kommer också här nu. Mattias. Kör på den. Det står här att kunna besöka och möta museer på distans, vilka fördelar finns? Och då får man välja emellan att det kan vara en ny upplevelse, att det kan vara en ekonomisk vinst och ökad tillgänglighet. Man kan, det är en multiple choice, man kan välja flera där. Och sen så får man också svara på frågan om man har testat robotlösningar tidigare. Testat flera, lite grann, nej jag är inte intresserad. Tror vi bryter där då. Mm. Och visar resultatet. Food for thought. Tack Oskar. Det var ju väldigt tur att det inte var folk som satt och sa nej, det här är inte intressant. För då skulle ju den här kommande presentationen bli ganska så ointressant. Så då kör vi här. Och precis som du sa här Mattias, så är det här en lite speciell programpunkt och vi är ganska så många som är inblandade i den. Det är ett gäng från RISE, det är Bohusläns museum och sen skulle det ha varit en pedagog från Göteborgs stadsmuseum, men tyvärr så fick de problem med sjukdom. Men då hade vi som tur att Jenny kommer kunna ta den punkten, Jenny från Bohusläns museum, och ni kommer föra varför. Och så har vi ju Jonte från Nordiska Akvarellmuseet. Och det här är lite så, om man säger det som skiljer den här programpunkten från, jag tror alla tidigare programpunkter, är att det här är en projektidé som är väldigt mycket work in progress. Den finns egentligen inte ens som ett projekt, utan vi tar det så som det kommer. Och ni kommer alla här idag få vara med och prototypa lite tillsammans med oss. Så det blir väldigt spännande. Men lite kort då. Distansrobotar. Det finns ju lite tidigare erfarenheter. Ja, precis. Och på Göteborgs stadsmuseum där jag jobbade under den här perioden när den här roboten provades. Så var det ju ett pedagogiskt projekt just för att se hur boende på äldreboenden skulle kunna komma till museet utan att komma fysiskt. Och här fick ju då förutsättningarna bestämmas efter roboten och hur den fungerade. Just att det var ju hjul med en lång stång med en iPad på.
Vilket gjorde att den var lite wobblig och också svår över trösklar. Så vi fick ju välja en fotoutställning i Göteborg från ovan. Som med urval av bilder som då så funkade bra i den här iPaden för den digitala besökaren. Så att hela processen kring det pedagogiska uttrycket fick alltså anpassas efter roboten och dess förutsättningar. Och här märkte vi också just där kring implementering i organisationen att det var ju då Carl Arvidsson som nu är enhetschef. Han fick då ta rollen och vara med i mer styrande pedagog i detta arbete. Men och att vi behövde verkligen både mottagaren och användaren var tvungna att kunna tekniken via Skype som det här var fallet. Vi kan byta slide. Den största lärdomen som vi fick ur det projektet var just att vi behövde ha ordentlig support. För med den här tekniken så var den, så den står still just nu på Stadsmuseet just för att supporten inte fanns att kunna använda den efter projektets slut. Och att just det här att det inte spelar någon roll hur bra tekniken är om vi inte har verktygen att kunna använda den. Sen så är det ju otroligt spännande att arbeta med robotteknik och också kunna utveckla det just för att skapa mer tillgänglighet och demokrati i det digitala besöket. Och det är också det som vårt projekt nu försöker närma oss. Tack! Jaha, då hoppar vi över till Nordiska Akvarellmuseet och Jonte. Ja, och vi har ju också då tidigare erfarenheter av detta. Och vi jag tänkte var också bara, med... Jonte, lite kort, vem är du för de som inte känner dig? Ja, absolut. Jag lovar att jag ska presentera mig. Jag heter då Jonte Nynäs. Jag arbetar som konstpedagog på Nordiska Akvarellmuseet. Och jag har gjort det i 9 år nu. Och en av de sakerna som jag tycker kännetecknar museet är ju dels att vi vilar i en ganska traditionell teknik, akvarellen, men att vi också är väldigt öppna för att prova nya grejer. Vi har till och med det i vår liksom, plan för vår verksamhet att vi ska arbeta konceptuellt och idébaserat på olika sätt. Och då ryms det såklart en museerobot. Så 2014 faktiskt så drog det igång för oss med något som hette Agera digitalt. Och sen så kom det att vecklas ut för vår del också då in i det här kultur i vården som Jenny pratade om tidigare. Där man också då från äldreboende kunde besöka Akvarellmuseet. Och i sliden här så ser ni min kollega Linnea Axelsson som också är konstpedagog här. Och Magnus Eriksson från RISE som gör en sån här visning. Och vi stötte på samma problem med den här roboten då från Double Robotics. Den var lite wobblig och känslig. Men det som kom ur det här var ju såklart en önskan om att kunna göra en custom-made robot som funkade exklusivt hos oss och som sen skulle kunna utvecklas vidare. Jag ska bara nämna kort också att i den här tidningsartikeln från GP som ni ser en skärmdump ifrån där så står Simone Frankel som numera jobbar som kommunikatör här på museet. Hon vikarierade för Linnea och var också inne i projektet och gjorde den här typen av distansvisningar då. Så det här gick ju vidare då och nu kan vi byta slide. Jag tror det är Fredrik som gör det. Man kan trycka igång den här filmen lite grann. Då ska jag vara tyst och kör vi bara en kort klipp där. Det är en lokaltidningsjournalist som har gjort detta klipp här. Där vi är och testkör den här tillsammans med kulturnämnden i Västra Götalandsregionen. De fick prova den här roboten som vi hade liksom prototypat ihop då med Gunnar Olendal och Nils Winkel som vi har med på vårt möte här. Och här ser ni en konstpedagog som talar med journalisten. Så jag tror vi kan hoppa vidare och kika vidare. Det här gick ju då vidare och pågick under 2018 och 2019. Och här så ser ni mig tillsammans med dåvarande vikarie Kristina Tölin. Så, och här testar vi den här roboten som faktiskt konstruerades enkom för oss i det här projektet. Och det togs ju en massa tekniska erfarenheter. Och vill ni veta mer om dem så får jag hänvisa till
Rice och Gunnar och Nils, så kan de svara på det. De pedagogiska erfarenheterna som vi plockade ur det var att dels att vi fick fördelen att testköra med två specifika skolor, Magelungen gymnasiet i Göteborg och Stenungsskolan, högstadieskola i Stenungsund. Och noteringar från deras pedagoger där då. Jag ska säga det att klassen som, från Magelungenskolan, de tillhörde gruppen hemmasittare. Så för dem blev det här liksom en väldigt så här dragkraft att ta sig till lektionen och få göra den här grejen, att köra en robot på museum. Och det visade sig också att den gruppen hade väldigt speciella skills att just köra robot på museum. De var otroligt vassa på det. De körde ifrån oss också. Det är lite roligt att vi hann inte i kapp, så att de kom på hur man kunde styra den. Och det hör ihop med deras spelvana helt enkelt. Så, som ju då är en kompetens. Man får inte glömma det i de här sammanhangen. Högstadieskolan gjorde också spännande noteringar vad gällde pedagogiken. Att man märkte att elever som normalt kanske inte var så intresserade av konst tog sig tid och tittade närmare på grejer också. Och det var en stor skillnad mellan den här custom made roboten och den från Double Robotics. Det var ju det att man kunde gå närmare och se bättre grejer i detalj. Och det var ju då för att Gunnar och Nils hade ordnat väldigt fina kameror som inte kan konkurrera med en iPad på något sätt. Eller tvärtom menar jag. Där iPaden är utom, liksom den är för dålig helt enkelt. De fina kamerorna som satt på den här roboten som vi hade då. De var väldigt häftiga, så det gick att göra specialgrejer med det. Men den var känslig och den fick sedan vila. Och med oss så tog vi en massa digital kompetens in i det här. Och vi ska nu få fortsätta liksom vara med och testa Robit nu då idag. Jag är väldigt glad över. Så. Ja, för du säger här Robit. Vad är det för någonting då? Ja, det är den här som vi ska liksom få latcha med idag. Så. Där kommer Robiten. Så. Och då har vi med oss Gunnar och Nils. Kan ni bara kort presentera då vilka ni är? Jag kan börja, så kan Nils berätta om den här sliden sen. Gunnar Oldal heter jag, jobbar på Rice som, ja, vad ska man säga, allt i allo. Nej, men jag jobbar mycket med programmering, hårdvara, bygga elektronik, prototypbygge, webbutveckling. Ja, lite allt möjligt som har med teknologi att göra jobbar jag med. Och jag heter Nils Storsvinkels och jobbar på samma ställe på Rice och gör lite liknande saker som Gunnar. Och samtidigt som vi utvecklar en massa så är vi också forskare inom interaktionsdesign och allt runt omkring det. Men nu ska vi prata lite om Robit. Så Robit är ju en liten distansrobot som vi har tagit fram. Och den är ju egentligen designad för att användas på skolor där det finns barn som inte kan vara med på plats i klassrummet. De är ju hemmasittare, eller de är sjuka i sjukhuset, eller det finns ju olika anledningar att de inte är på plats. Och då finns det ju robotar på marknaden, men de är väldigt dyra det finns lite mer behov som de robotar inte lever upp till. Så då har vi gjort tillsammans med Skellefteå kommun att vi tagit fram den här koncepten med att försöka göra en distansrobot som är billigt och enkelt för en skola att få till och enkelt att använda och som funkar bra i en klassrum. Och då, ni ser ju bilden på högersidan, den består ju av lite olika delar som man sätter ihop. Det är ju eleven eller lärare som får bygga ihop den själv. Största delen är ju en smartphone som är då själva datorgrejen i den här roboten som har en kamera och en skärm och så vidare och en internetuppkoppling. Så där visar man sig själv och har videouppkoppling. Men den sitter ju monterad på en liten robotplattform som styrs av en liten chip som heter Microbit. Den är egentligen till för att lära barn programmera i skolan. Så det är ju någonting som skolorna är känd med, hur den funkar och vart man köper den och så vidare. Och den är ju väldigt billigt. Och till den finns då en liten robotplattform så att den får hjul och kan köra runt.
Och på den har vi designat delar som man 3D-printar, som man kan skriva ut själv då med en 3D-printer för att göra så att man kan fästa telefonen på den här roboten. Och hela det här blir då att det dyraste delen är ju telefonen i det här byggkonceptet. Och allting byggs ju på öppen hård- och mjukvara, vilket då betyder att källkoden till vad som körs på telefonen och på andra delar är ju helt öppen, så att vem som helst kan bygga vidare på det här konceptet om de vill. Det är någon som frågar vad den kostar. Nu minns jag inte riktigt om jag ska... Jag tror typ, materialkostnaden är ju runt 5000 kronor, men det är ju mest telefonen som kostar mest. Så det beror lite på vilken telefon man köper. Ja, vi går vidare. Det var ett gäng då som satt och tänkte, men utifrån de här tidigare erfarenheter med distansrobotar på museum och olika svårigheter som var med dem, de är ganska dyra och det är liksom svårt att få det att fungera. Skulle man då inte kunna använda de här robotarna för distansbesök på museum, och vad skulle det då kunna leda till? Så vi har suttit och spekulerat lite. Tänkte Kristina, vill du komma in lite? Ja, jag kan komma in. Nej, men vi håller ju på lite sådär bakom kulisserna och skriver ansökningar och försöker få till projekt. Och då kommer ju den här fina härliga pandemin som vi lever i. Att alla kan inte ta sig till museum. Museet kanske till och med har stängt. Vad kan vi göra då? För vi vill ju hålla öppet och vi vill ju visa allt spännande som vi har. Så kanske kan det här post-covid eller under covid som vi lever i, kan robotarna vara en hjälp till det distansbesöket. Har vi någon mer punkt? Ja. Sen tänker vi, om man kanske ni hjälper mig lite här också, men när man sitter där hemma på sin kammare så är det ju lite ensamt. Att jag lider själv av lite sådär trötthet vad det gäller digitala möten, så man vill gärna träffa andra och kunna umgås i det här. Och kanske då att den här roboten kan också vara relationsskapande beroende på vad man bygger in i den. Både med ett narrativ från museet, men också kanske i en spelifierad miljö eller någonting. Social hållbarhet. Ja, att i det här relationsskapande beroende på speldesign eller att vi kan ha flera robotar på en och samma plats och sådär, så kan man ju också skapa digitala möten där man interagerar med varann och på så sätt också nå det här sociala hållbarheten, att även om vi är i distans så kan vi mötas och göra saker ihop. Ja, sen är det ju en demokratifråga, tänker vi då, för att vi pratade lite om det igår, det var många som tog upp det på, är det här, bara för att det är digitalt, är det då tillgängligt för alla? Det kanske det inte är, det beror ju väldigt mycket på vad man har för material och för tillgång till det, men vi öppnar i alla fall upp och det finns ytterligare en möjlighet till att kunna vara med och dela. Och ja, har man tekniken hemma men kanske inte kan ta sig till museet, så är det en möjlighet att uppleva museet i alla fall. Och det här blir också den spännande grejen då, att så som vi har diskuterat, den här möjligheten för en besökare att vara på museet på distans i form av en robot som de själva kan styra, en robot i det här fallet då, gör ju att de kan få mera autonomi. Jag vet att Marika hade en bra svensk översättning av ordet agency, agentskap var det. Besökaren får mer agentskap, men det kan ändå vara en kurerad upplevelse som styrs från museet och från pedagogerna. Och det kan vara en interaktion mellan pedagoger och de här robotarna. Det kan vara flera robotar på samma ställe, så det kan vara flera besökare då som har varsin robot, eftersom att de här är ju då billigare än de andra mer konventionella museirobotarna. Man kan också tänka sig att man stoppar in flera besökare i samma robot, så att de måste på något sätt samsas. Det blir som någon slags flerhövdad siamesisk tvilling där de måste komma överens. Var ska vi åka och titta någonstans nu? Och så som du sa, Kristina, så går det att bygga in olika typer av spelifierings- och speldesignselement i det här. Sen en annan sak som vi har pratat är att de här robotarna, de är ganska så små. Även om ni kommer ihåg den tidigare bilden. De är ju ungefär 20 centimeter höga. Och det gör ju att om de går på golvet så får du ju ett slags grodperspektiv. Lite så
men Alice i Underlandet, du ser museet på ett nytt sätt. Vilket vi då har spekulerat att det här kan ju då bli ett komplement till den ordinarie museiverksamheten. Så det blir ingenting som per se ersätter ett fysiskt besök på museum, utan ett distansbesök kan erbjuda någonting annat. Och då går det också att tänka sig att de här robotarna, de samexisterar med fysiska besökare i den fysiska miljön. Och robotarna, de skulle kunna färdas längs ramper, de skulle kunna upptäcka otillgängliga platser som de annars inte kommer åt. Man kan ju tänka sig att de ska klara någon slags bana och att då måste besökarna kanske till och med hjälpa och interagera de här robotarna. För det kan finnas punkter där de måste kanske då bäras till en annan plats eller att det ska tryckas på en knapp. Och då kan det bli ett relationsskapande dels då mellan olika robotar eller robotar och mellan olika då distansbesökare, samarbete eller motarbete. Men också att de här distansrobotarna samverkar med de fysiska besökarna på museet. Nu säger jag att Bohusläns museum, ni fick inte med era kontaktuppgifter där. Men det fixar vi tills vi lägger ut presentationen. Det har gått ganska så fort att göra den här presentationen kan vi säga. Men så som vi hintade om så ska vi också nu då testa det här i en väldigt, väldigt tidigt stadium och väldigt experimentellt. Så då, så som det nämndes här, så kommer vi ha 3 stycken robotar. Så ni kommer få möjlighet att besöka 3 stycken olika platser. Ni kommer delas in i 3 stycken breakout rooms. Och det är en pedagog och en robotpilot. Så att det finns en robot på plats i Göteborgs studion, RISE-studion. Och där är Gabriella pedagog. Och ni kommer få interagera med henne då via roboten på något sätt. Vi säger inte så mycket mer. Och då är det Gunnar som är pilot till den roboten. Sen så har vi då på Bohusläns museum. Då är det jag. Det är också lite intressant. Jag sitter i Umeå och styr då en robot som är på plats i Uddevalla. Och den här roboten som kommer vara på Akvarellmuseet, den styrs av Nils som sitter i Nederländerna. Eller hur, Nils? Ja, precis. Så då kan ni ju bara tänka att det här öppnar upp ganska så stora möjligheter för distansbesök även internationellt. Och det kan man bygga på. Nej, så jag styr roboten på Bohusläns museum och så har vi Jenny och Kristina som är pedagoger. Och på Akvarellmuseet så styr Nils roboten och Jonte är pedagog. Så so, without further ado så tror jag det är dags att dela in i breakout rooms. Och så ser vi till att starta upp tekniken så får vi se hur det här går. Det här blir väldigt spännande. Tycker ni jag ska försöka ta vänster eller höger sidan? Vänster. Ut. Det ser svårare ut. Okej, då provar vi den. Det känns väldigt så. Hur stor är den här roboten? Den hur är bred är den? Oj, nu har jag fastnat. Ja, den är väl ungefär 15 centimeter bred kanske. Mm. Så det lyckades vi ta oss förbi. Det gick ju bra. Så då ser jag här har ju någonting att kika på. Oj. Så jag backar lite då för att se. Så vi ser vad det står där. Okej, så om jag förstått det rätt så är det kolfiberbaserad textil av något slag. Jag tror att det är Peter Ljungstrand som jobbar väldigt mycket med konstiga material som har fått tag i det här. Jag tror att det är jag vet inte vad som är användningsområdet för det här riktigt. Det kanske någon av er vet. Jag har ingen aning. Ska vi kolla vidare? Är det någon som vill åka någon speciell stans? Här har jag uppenbarligen någon typ av sytråd. Då. Om vi kör här så har vi ett par jättefina skor. Och vi är inne i resandeutställningen på Bohusläns museum. Och de resande, vi hade en resande bosättning uppe i Snarsmo nära norska gränsen i norra Bohuslän där man för ungefär 100 år sedan bodde och där bodde det bland annat skomakare som kunde laga de här fina skorna från, vi har dem är från 1920-tal, en halvkänga med 3-tonläst. Och som du svänger lite så kan du titta på ett par pytte små skor. Om du kör fram lite så kanske du kan se dem. Här borta. Ska vi se.
där de här små skorna som är här, de tillhör en flicka som levde här i Uddevalla för 100 år sedan. Och för er som är med Robbit på Nordiska Akvarellmuseet så kan jag säga då att Fredrik Trella, han pratade ju så härligt om grodperspektivet. Jag har faktiskt kapat det och ställt upp Robbiten på en glasmonter. Jag fick lov av det till det av vår museitekniker. Och det är för att ni kan kika rakt ner i montern med hjälp av Robbiten. Och jag hoppas att Nils kanske kan styra den då över det som ligger i montern. Jag tror att om du kan vända roboten helt så kan vi köra fram över den här montern. Jag tror min dator är lite där. Vad är det vi ser för någonting då, Jonte? Ja, för ett par veckor sedan så öppnade vi en helt ny utställning här i två av museets salar då, och det är en utställning med den svenska konstnären Andreas Eriksson. I det här fallet så har vi fokuserat på hans arbete med bildväv, eller som Andreas föredrar att kalla det, väv, bara så att man inte hänger in det i något särskilt kriterium. Så. Och i rummet där vi befinner oss nu så får vi liksom vara del av hela den här processen. Och om Nils riktar upp kameran ifrån bordet igen och vrider roboten lite till höger blir det då. Jag hoppas att jag ser rätt nu. Så ser ni förhoppningsvis en vävstol. Mm. Och just nu så är det ingen som sitter här och väver. Men om dagarna, lite längre fram i höst, så vid speciella tillfällen så kommer Sara Eriksson som har arbetat med Andreas Eriksson sedan 2015 att sitta här och väva en av Andreas bilder. Så det här är ett gigantiskt teamwork. Precis som det som vi gör nu fast på ett långt mer experimentellt stadium. Då. Det gick ju jättebra. Det här var supersvettigt. Speciellt med tanke på att det var lite teknikstrud som vanligt då. Mm. Nej, det var jättespännande. Men det gick ganska bra för oss som körde från Wright. Vi hade lite uppkopplingsproblem på vår robot. Och nu försöker jag stänga av min telefon som inte alls vill vara med. Så, det kanske blir mindre rundgång. Nu är vi väldigt nyfikna på att höra vad ni andra tyckte. Som sagt, det här var en väldigt ung prototyp. Väldigt ung proof of concept. Men om ni tror att det kan bli någonting i framtiden. Ja, det var ju till och med första gången vi körde så här på museum. Ja, i alla fall första gången som vi körde skarpt. Och en grej som vi tyckte var väldigt intressant när vi diskuterade det här var ju den möjligheten att på det här sättet så kan du ju som besökare, du kan hoppa runt, du kan besöka flera museer på samma dag, du kan besöka flera museer egentligen i samma besök. Det går att bygga ihop egentligen ett narrativ, en kurerad upplevelse som utspelar sig på tre eller ännu fler olika platser. Mm. Vi har också pratat om en idé att man skulle kunna ha någon typ av distansbesöksmuseum-roulette. Att du som besökare, jag vet ju själv, ibland är man bara sugen på att ha lite kulturupplevelse, men man vet inte exakt vad det är man vill göra. Så tänk om du då kunde gå in på en gemensam portal och så kunde du bara slumpas till ett museum var som helst i Sverige. Och du har ingen aning om var du hamnar. Och så kanske du dessutom hamnar då i en robot tillsammans med flera andra besökare som också har blivit ditslumpade. Och så måste ni ta reda på var är vi någonstans och vad gör vi här och vad vill vi titta på och komma överens om vart vi ska åka. Och så kan man ju tänka sig internationella besökare också. Så det är, tekniken finns nästan, men möjligheterna är oändliga. Jag skulle vilja tacka med det så hemskt mycket till Gunnar och Fredrik och Nils och Gabriella, Jonte, Kristina och Jenny. Och även till alla kollegorna på Göteborgs stadsmuseum som har varit inblandade men dessvärre var sjuka idag. Superspännande, och jag skulle tro att ni vill ha mera feedback än vad ni har fått nu, och det kan man ju lämna via e-post eller telefon eller i chatten som är öppen en stund till. För att inte tala om i Facebookgruppen såklart.